Och Jens Gustafsson, guys, stora delar den matchen där, stora delar, ett stort steg framåt. Men hur har du tagit tillvara på det här vid genomgången idag? Ja, det är precis som du säger, det är de bra sakerna som är gjorda mot Gais som vi tar med oss in i denna matchen. Det var ett steg framåt sen matchen mot Göteborg, så att det är klart vi tar med oss de positiva saker därifrån. Hur mycket i er situation analyserar man bakåt eller tittar man liksom bara framåt i det här läget? Det är en balansgång. Å ena sidan så vill man ju undvika misstag som är gjorda samtidigt som man vill snabbt glömma och gå vidare. Så det är en balansgång, men vi fokuserar mycket mer på nästa match än föregående match. Och Norrköping idag då, hur ska ni uppträda här från start? Som ett aggressivt lag. Vi ska jobba tillsammans. Vi ska försöka ha ett bättre passningsspel över plan. Men framförallt så ska vi ha 11 modiga spelare som är villiga att ta 3 poäng till Halmstad.